Hej på er! Jag får ganska ofta frågan om det här med internationella köp och huruvida man har, eller vilka rättigheter och skyldigheter man har som köpare och säljare av internationella köp. Och det här med internationell juridik är väldigt komplicerat. Bygger ju till stora delar på internationella konventioner, olika typer av avtal mellan olika länder. Och därför blir det lite snårigt, för att om vi tänker huvudprincipen i juridik är ju annars att man utgår från varje stats egen lagstiftning. Varje stat är ju suverän på så sätt att varje stat bestämmer om sig själv. Men så vet vi att vi lever i en globaliserad värld och vi vet att vi måste samarbeta med varandra, vilket gör att vi har ett antal, väldigt många internationella konventioner av olika slag, internationella överenskommelser av olika slag. Och så även på området om internationella köp, givetvis. Och då är det ju så här att en tvist om ett internationellt köp har ju, precis som en tvist om ett nationellt köp, ofta både en sakrättslig dimension och en processrättslig dimension. Den sakrättsliga är alltså huruvida man har rätt eller fel i sitt yrkande. Alltså, jag anser att det är fel på produkten. Den sakrättsliga aspekten blir att utläsa utifrån den lagstiftning som finns huruvida jag har rätt eller fel i mitt yrkande. Är det fel på produkten eller inte? Så när man får en sån här fråga om internationella köp, så måste man alltså utreda då den sakrättsliga aspekten. Och det är lite mer knepigt när det gäller internationella köp än köp, nationella köp, om man säger så. Den processuella biten, processrättsliga biten, det är ju huruvida eller var tvisten ska lösas och vilket lands lagar som tvisten ska. Det är det här med lagval, ett begrepp, och jurisdiktion, ett annat begrepp. Alltså lagval, var, vilket lands lagar, och jurisdiktion, vilket lands domstol har rätt att döma i frågan. Och då tänker jag att vi ska titta på två stycken sån här internationella överenskommelse, internationell lagstiftning skulle vi kunna kalla det. Och det ena heter CISG, som är alltså den internationella köplagen, skulle vi kunna säga. Och den är införd i svensk lag som en nationell lag. Och då tänker jag att då tittar vi på den, för att den är lätt för oss att läsa och förstå. Då heter den lag 1987 kolon 822 om internationella köp. Jag lägger en länk också i anslutning till den här filmen. Den är uppbyggd till stora delar på liknande sätt, kan ni se när ni tittar i den, som den svenska köplagen. Här finns väldigt mycket beröringspunkter. Den stora skillnaden ligger i hur vi träffar avtal, där vi i svensk rätt har en princip som heter löftesprincipen, som inte är så vanlig i internationella avseenden, vilket gör att vi har gjort undantag där så att vi fortfarande kan tillämpa löftesprincipen, som ni känner till. Men vi ska titta på rent, eftersom frågan som många ställer sig är, den sakrättsliga frågan är huruvida det är fel på produkten eller inte. Och då är det det vi ska titta på här. Och då hjälper jag er lite med att scrolla ner till kapitel 2, säljarens skyldigheter. Nej, ska vi se, ja precis. Och så tittar vi på avdelning 2 där, varans avtalsenlighet. För det är ju det som man tittar på, huruvida det är fel på varan eller inte. Vad det är avtalat och vad kan förväntas av den här varan om ingenting är avtalat. Och i artikel 35 så kan ni läsa om och framåt där, saker som stämmer överens ganska mycket med den svenska köplagen. Så jag tror att ni kan på egen hand faktiskt utläsa huruvida det är fel på en vara eller inte utifrån den här artikeln. Och det man ska tänka på då, det är alltså vad är avtalat? Finns det specificerat i avtalet om en viss alltså kvalitet eller vad som helst? Ja, då är ju det grund för fel anspråk, om man säger så. Om det på något sätt skiljer ifrån det som är avtalat, ja då kan det ju vara fel. Det kan ni läsa om här. Det kan också vara fel även om det inte finns något avtalat, om det då inte, precis som i den svenska köplagen, stämmer överens med vad man kan förvänta sig av det här köpet. Som sagt var, lag om internationella köp och
artikel 35 tycker jag att ni ska titta lite på och framåt där. Sen är det då de processrättsliga bitarna. Och där har vi inom EU en gemensam lagstiftning kring detta som heter, ja vad heter den? Den heter Bryssel, jag måste slå i min bok här, Bryssel 1-förordningen heter den va? Ja precis. Och där kan man googla sig fram till, jag lägger länk också på kurssidan i anslutning till den här filmen. Där man kan läsa om, vi scrollar ner lite tills vi kommer till det mer faktiska här. Där man kan läsa om vad det är som gäller med lagval och jurisdiktion och sådär. Vi tittar på det här med jurisdiktionen här. Om inte artikel 2, avsnitt 1, artikel 2. Om inte annat föreskrivs i denna förordning ska talan mot den som har hemvist i en medlemsstat väckas vid domstol i den medlemsstaten. Oberoende av i vilken stat han har medborgarskap. Och det här är ju den där huvudprincipen i juridisk eller internationell juridik. Att man väcker talan i svarandes hem medlemsstat eller svarandes land. Jag brukar tänka så här att det finns en inne, någon slags logik i varför det är så. Jag vill hellre säga så än att det finns bara hänvisa till att det finns bestämmelser. Det finns ju en logik i att vi väcker talan i svarandes land. Om vi tänker på att en process, en domstolsprocess ska ju leda fram till ett domslut. Och domslutet i sig betyder ju ingenting om vi inte kan förverkliga, alltså genomdriva det som domstol kommer fram till. Så att det måste finnas en koppling mellan den verkställande makten, till exempel Kronofogdemyndigheten som kan driva in en skuld, och den dömande makten. Om de här två instanserna finns i olika länder så blir det ju problem. Så därför vill man gärna se till att tvisten avgörs också i svarandes land. För det är ofta därifrån som man kanske sen ska driva in en eventuell skuld eller liknande. Det finns bestämmelser som ni kan titta extra på. Det står bland annat om det i kursboken. Om verkställighet av dom i annat land. Men om vi utgår från huvudprincipen här att det ska vara i svarandes land. Men så står det att om det inte finns annat i denna förordning. Alltså om det inte föreskrivs något annat i denna förordning så gäller det. Och då kan man ju fundera lite kring det. Finns det då något annat om just när det gäller avtal? Och vi ska titta på det lite grann tänker jag. Jag ska bara se var för någonstans. Jag hittade ju detta innan jag satt och scrollade. Ja, nu har jag nog scrollat förbi det. Just det. Artikel 5, avsnitt 2, artikel 5. Talan mot den som har hemvist i medlemsstat kan väckas i annan medlemsstat under vissa förutsättningar. Då. Om talan avser avtal vid domstolen i uppfyllelseorten för den förpliktelse som talan avser. Så. Här är ett begrepp då som heter uppfyllelseort. Om avtalet gäller någonting i en viss ort, en uppfyllelseort, vi ska snart definiera det. Så skulle man kunna tänka sig att man, oj då, nu hoppade jag in på min, så. Att man bedriver tvisten i det landet istället. Istället för att säga att svarande som huvudprincipen säger. Och då måste vi definiera begreppet uppfyllelseort och det gör man här i B sen. I denna bestämmelse så avses uppfyllelseort för den förpliktelse som talan avser. Och då ser ni vid försäljning av varor, den ort i en medlemsstat dit enligt avtalet varorna har eller skulle ha levererats. Så. I frågan som jag ofta får så handlar det om att varor har levererats till en viss ort. Och det är där det har blivit någon slags tvist sen. Och det är då uppfyllelseorten enligt bestämmelserna i Bryssel 1-förordningen. Så man kan ju då säga att i det här fallet när företaget ska väcka talan mot
motparten i ett annat land som då blir svarande. Så är huvudprincipen att då ska tvisten vara i svarandes land. Och i detta fallet så blir det även så avseende uppfyllelseort, för uppfyllelseorten är ju i det här fallet i svarandes land. Ja, det här blev lite invecklat inser jag, men det är invecklat med internationell juridik. Och jag lägger de här länkarna så får ni titta på det och använda det så som ni vill, och så får ni ställa konkreta frågor till mig om ni vill ha mer förklarat. Men alltså huvudprinciperna kan vi ju ta igen liksom. Internationella köp har en internationell överenskommelse som heter S, ska vi se, vad heter den? Den heter CISG, precis. Och den är införd i svensk lag som lag om internationella köp. Den processrättsliga biten, där är huvudprincipen att tvist och lagar väljs, eller domstol och lagar väljs utifrån svarandes hemland. Ibland säger man lite slarvigt säljarens hemland, men det borde ju vara svarandes. Det är ett mer helhetsbegrepp om man säger så. Svarandes land. Och det kan finnas undantag i Bryssel 1-förordningen. I det här aktuella fallet så ser vi att de undantagen gör ju inte någon skillnad, utan det blir ju fortfarande så att tvisten bör lösas i svarandes land. Hoppas att det har bidragit med någonting.